Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech. Med mig har jag Oskar Mullbach, vd för Rake Tech som har rapporterat idag. Välkommen Oskar. Tack ska du ha, Rickard. Tack, tack att du kunde komma och jag tänkte min första fråga är bara, kan du sammanfatta kvartalet som har varit i några korta meningar? Ja, men vi har ett återigen hyfsat stabilt kvartal generellt. Det som kanske utmärker sig lite grann den här gången är ju att vi har full effekt från vårt senaste amerikanska förvärv som gör att vi når nästan 20% av våra intäkter från USA som är en strategiskt viktig marknad för oss. Så det står ju ut lite grann. Jättespännande tycker vi såklart. Det som vi har påverkats av lite åt det negativa hållet det här kvartalet har varit en omreglering i vad gäller marknadslagstiftningen i Finland som har gjort att flera av våra stora kunder har dragit sig ut därifrån. Och i övrigt är det en ganska solid performance från de flesta av våra assets med undantag från en av våra stora i Sverige. Men ett all in all helt okej kvartal med ganska svåra förutsättningar och tuffa jämförelsetal. Så är nöjd med kvartalet. Utmärkt. Och ni gjorde ju under förra året en del förvärv. Kan du bara berätta lite hur de bolagen ni har förvärvat har utvecklats under kvartalet? Absolut. Vi gjorde ju, ska vi se, QM Media, Infinity Leads och ATS Consultants. Och i QM Media förvärvet så köpte vi också bolag som heter PNP Vegas Group. Och ATS Consultants, de inkorporerades i mitten av december så det är lite tidigt. Men det är alltså de som står för den stora ökningen här vad gäller Q1:ans USA-intäkter. Men de andra tre kan vi sammanfatta med att säga att de går väldigt, väldigt bra. Vi har tillväxt på mellan 35% och 85% på samtliga de här förvärven. Och de är också en viktig pusselbit i det som vi har jobbat hårt med. Och därför vi har också tyckt att de här förvärven var så bra är att de också tar oss utanför Norden och sätter våra flaggpålar på viktiga marknader. Så de har gått bra. Vi har ju det så lite grann som strategi och vi tycker att vi är lite duktiga på det, att accelerera tillväxten i förvärvade bolag. Så att det är jättekul att se att det fortsätter också i de här förvärven. Och jag tänkte att vi kan gå in lite på lite av några geografiska huvudmarknad. Och vi börjar med USA. Kan du beskriva lite er aktivitet där och kan du beskriva något som jag tyckte var väldigt intressant här, nämligen de prenumerationsintäkter ni har på den amerikanska marknaden? Vi har huvudsaken av våra intäkter faktiskt från den amerikanska marknaden är idag från prenumeration eller advisory som vi kallar det. Och det har varit ett högst medvetet beslut. Vi har tittat på massa olika sätt att ta oss in på den amerikanska marknaden och det, förutom att det är väldigt, väldigt höga multiplar på att förvärva bolag som håller på med renodlad affiliation eftersom det har varit en ganska omogen marknad och inte finns så mycket så tycker vi inte att kvaliteten har varit tillräckligt bra mot vad vi har fått för de priserna. Och sen har vi också identifierat att det vi tror är viktigt långsiktigt i USA det är en högre grad av engagement från slutanvändaren. Det vill säga att vi tror att det kommer vara viktigare att knyta en relation till slutanvändaren. Och det ser vi att väldigt mycket av de sajterna som är framgångsrika i USA har satsat väldigt mycket på innehåll. Flera av våra konkurrenter har gjort förvärv inom den sektorn där det är väldigt bra innehåll. Och vi tycker att vi har hittat en smart nisch där vi har kunder som helt enkelt prenumererar på olika typer av speltips. Och de, genom att knyta upp de sajterna till oss, att förvärva dem, så får vi helt enkelt egentligen 100% av den databasen som de har är ju spelare på ett eller annat sätt och har varit det länge. Så vi tycker att det är ett ganska smart drag och ambitionen där är ju såklart att växa speltipsaffären också över tid. Men den absolut viktigaste tillväxtfaktorn är ju att klura ut hur vi ska få alla de här människorna som då helt enkelt är nya till den reglerade världen av gambling i USA och få dem att använda våra erbjudanden för att helt enkelt skapa konton hos de aktörer som nu etableras i USA. Så det är vår take och intäkterna är så att säga, vissa köper speltips för en specifik match som man kanske vill se, vissa köper för en liga, några prenumererar på mer generella råd och rön så att säga kring spel och några lite mer high rollers, de som spelar seriöst, de köper advisory service där vi helt enkelt hjälper dem, de får personlig
concierge service egentligen av ett team som vi har i Baltimore som är otroligt duktiga på sportspel som hjälper dem inför deras matcher. Ett helt analysteam där egentligen. Och där betalar man också en premie. Och en viss del av intäkterna från USA i subscription-intäkterna är också relaterat till egentligen hur duktiga vi är, hur duktiga våra kunder tycker vi är på att hjälpa dem. Vilket gör att det kan finnas en viss volatilitet i den intäktsströmmen om vi inte är så duktiga. Men historiskt sett så har förvärven som vi har köpt av ITS varit väldigt, väldigt duktiga. Okej, men då kanske man kan säga just eftersom det är prenumerationsintäkter. Man kan säga att på den amerikanska marknaden har man sett väldigt höga priser på nya kunder. Och då kan man tänka sig att över tid så är det här en betydligt stabilare intäktsström än kanske bara att sälja en CPA, det vill säga att man säljer en kund upfront. Ja, det vill ju vi påstå. Här har vi sett att vi har valt lite olika strategier här mellan bolagen, men vi tror att det är viktigare att ha en relation till kunden. Vi har ju sett det att det är många, jag tror att marknaden kanske inte riktigt heller har förstått att det är så otroligt skilt mellan USA och andra delar av världen. Så när man jämför våra eller våra konkurrenters intäktsströmmar på andra marknader så applicerar man det på USA så tolkar man ett väldigt starkt kvartal kanske då som ju Q1 är med tanke på Super Bowl och March Madness. Så är det lätt om man inte är så himla insatt i den amerikanska marknaden, då är det lätt att tänka att det där innebär då framtida intäkter, men i själva verket i USA så är det en väldigt, alltså de som är väldigt CPA-drivna, de får en väldigt stark intäkt just då och sen så försvinner den för det finns ingen revshare i botten. Så det är en viktig skillnad som du pekar ut där. Okej, bra. Jag tänker, kan man gå och prata lite om resten av världen, ex-Norden då, och prata lite mer tillgångar där. Kan du beskriva lite några av dem? Jag noterade att ni ser en stark tillväxt i en affiliate-verksamhet kopplat till världens näst största sport, tror jag, cricket. Ja, cricket är ju en jättestor sport, har jag ju fått lära mig i det här jobbet. Och Indien är ju ett jättestort land, det visste jag sedan innan i och för sig. Men vår online cricket betting-site går ju jättestabilt och bra. Och just nu är det ju lite IPL- säsong då som är den indiska cricketligan, så det är väldigt mycket buzz just nu kring det. Och den fortsätter att tuffa på. Vi har som sagt den sajten inkluderar sig i det spannet som jag sa förut där mellan 35-85% tillväxt sen förvärv. Så att hittills är det en framgång och ja, det är en viktig sajt i Indien. Det är en stor sajt inom sitt segment i Indien. Och Indien är speciell, om jag får fortsätta lite där, så Indien är en speciell marknad eftersom sportspel i vissa delstater är helt reglerat och game of skill är helt lagligt i hela Indien och sen har du lite olika lagstiftning för andra delar i olika delstater. Men det finns ingen marknadsföringslagstiftning som förbjuder marknadsföringen på det sättet, så som vi bedömer det i alla fall. Men just nu så finns det ett lagförslag framme då i Indien på samma sätt som det fanns 2018 på att man faktiskt ska försöka reglera det här lite grann. Och de signalerna ser vi som väldigt positiva. Det hade varit fantastiskt kul om Indien gick åt det hållet som vi egentligen tror att de kommer att gå. Men om det hände snarare än om 5 år utan kanske snarare inom 1 eller 2 år så hade det ju varit fantastiskt för oss med vår position i Indien. Och sen så vi nämnde det lite i början, om vi bara kan repetera lite utvecklingen Norden har varit under kvartalet. Vi ser faktiskt väldigt fin, stabil och något ökande tillväxt organiskt egentligen i Norden. Och då, men med helt enkelt Finland som det svarta fåret där Finland... Den finländska regeringen helt enkelt skärpte lagstiftningen från och med 1 januari och där gjorde att i princip alla stora aktörer och vi jobbar väldigt mycket med de stora aktörerna drog sig ur Finland eller helt enkelt man avbröt sina marknadsföringsinvesteringar egentligen helt från och med 1 januari och det påverkar ju oss väldigt kraftigt såklart. Så att Finland har varit negativt för kvartalet, inte så mycket kanske relaterat till vår egen performance men framförallt till att aptiten för investeringarna har varit låga. Och det får ju påverkan på hela Norden och som helhet. Och sen har vi haft lite sämre performance än vad vi hade önskat från vår största sajt som heter Casinofeber.
Och normalt så brukar vi inte nämna enskilda sajter, men eftersom Casinofeber dels är så pass stor och dessutom drivs under en earnout just nu, så ville vi ändå poängtera det. Men trots det så ser ju Sverige väldigt stabilt och fint ut, vilket ju alltså vittnar om att vi har fin performance från egentligen hela övriga portföljen i Sverige. Utmärkt. Jag tänkte, kan ni bara repetera er helårsguidance och vad kommer drivkrafterna vara som gör att ni tror att ni kan nå den? Ja, vi har tidigare sagt att vi kommer landa på en total omsättning för året på mellan 50 och 55 miljoner euro. Och vi har också sagt att marginalen kommer ligga någonstans mellan 40 och 44%. Och om man gör det väldigt enkelt för sig, så kan man egentligen titta på det första halvåret. Nu ska jag inte guida här för hur Q2 kommer att gå. Men det är väl inte orimligt att det ligger någonstans jag ska vara försiktig med vad jag guidar här. Men om man tar det första halvåret och sen så beaktar man att Q3 och Q4 är betydligt starkare bara ur ett säsongsperspektiv. Om man tittar historiskt på alla spelbolagens omsättning och marknadsföringsinvesteringar, så är andra halvåret av varje år ungefär någonstans mellan 10-15% starkare än det första halvåret. Och om man bara tar det i beaktning, men då ligger vi där i det intervallet, både vad gäller omsättning och marginal, förmodligen i det högre intervallet av omsättning och kanske något i det lägre intervallet av marginal, men ändå, vi ligger där enligt den guidningen. Och det tar ju inte så mycket i beaktning alla de stora investeringar vi gör nu i tillväxt, och om det skulle gå väldigt fint för oss med fortsatta affiliation-intäkter i USA till exempel, eller vår nya satsning Affiliation Cloud och sånt där, utan det här är ju rent as is just nu, inklusive att Finland faktiskt är lite krångligt för oss, så tror vi att det är vår högst rimliga gissning med tanke på hur det ser ut säsongsmässigt. Utmärkt, jag har ju sparat det bästa till sist nu, men kan du beskriva lite er satsning om Affiliation Cloud, för jag tycker det verkar väldigt intressant. Ja, jag blir också väldigt personligt väldigt glad att du tycker det, för det här är lite min personliga baby. Jag tycker att det här är så otroligt roligt. Och jag kommer ju ursprungligen egentligen inte från spel, utan jag kommer ju från e-handel, och om man tittar på e-handel, egentligen andra industrier, affiliation inom kreditkort eller bank, försäkringar, vad det kan vara, då finns det oftast en aggregator i mitten. Att det är väldigt svårt för en enskild affiliate att gå direkt till Visakort och få jobba med affiliation, utan man går via en aggregator helt enkelt som tar hand om alla kommersiella förhandlingar, optimeringar av dealar, se till att det är compliant och gör KYC på kunderna och klienterna och så vidare, och sköter all datahantering och analys och så. I vår bransch så finns det väldigt få sådana aktörer. De som finns tycker inte vi riktigt lever upp till de krav som man ska kunna ställa på den typen av aktörer. Så att det vi egentligen har gjort är att vi har tagit då det som RegTech har utvecklat under sina första 12 år i industrin, och så har vi paketerat det på ett sätt så att vi gör det tillgängligt för externa aktörer. Så vi skapar en mötesplats helt enkelt mellan operatörer och affiliates. Och till affiliates så ger vi då dem helt enkelt alla de verktygen som våra sajter har, vilket är betydligt mer än vad de flesta små sajter har. Och till operatörerna så ser vi till att man får en otroligt mycket större reach. Du säger att med ett knapptryckning kan man nå affiliates i många fler länder, och man kan vara säker på att de är compliant. Och det är en faktura som skickas och en betalning som görs och en KYC som behöver göras på oss och så vidare. Så att vi har ju sett under tiden också att det finns ett väldigt stort behov av det här. Där vi har fått förfrågningar längs med vägen på om vi kan hjälpa till, men vi har inte haft en sån produkt, utan vi har helt enkelt paketerat det vi redan gör på ett, vad vi tycker, väldigt smart sätt. Och efter det säga, men kan man säga något om vad man väntar sig försäljning från det här projektet? Jag har valt att kalla det en form av mjukvara de kommande åren. Ja, men precis. Det är ju en slags SaaS-lösning kan man säga. Som du hör så är jag ju personligt otroligt exalterad om det här. Jag har lovat Måns Dyrtehället att jag inte ska sälja det här allt för mycket. Så vi får väl hålla oss till den rimliga prognosen som vi faktiskt gav i presentationen, där vi säger att vi bedömer att vi kan nå 10 miljoner i omsättning på det här med 10-15% marginal inom 2 år.
Och det tycker jag är en högst rimlig uppskattning som jag är helt övertygad om att vi kommer nå. Men om man tittar på vart den här världen är på väg med så otroligt många fler marknader som öppnar upp på olika kontinenter med diverse olika lagstiftning, där lagstiftningen till och med skiljer sig mellan olika regioner och stater inom vissa länder som i Argentina till exempel eller USA, så finns det ett jättestort behov av någon som konsoliderar ihop det här, och det är ju den positionen vi vill ta. Och skulle det bli det caset så betalar vi betydligt mer än MND, men det var som sagt det jag lovar att inte prata om, utan det är 10 miljoner och 10-15% marginal inom 2 år som vi har sagt. Och då vill jag förtydliga att ni rapporterar euro och inte kronor. Jajamän, ja. Bra, Oskar. Tack så mycket. Det var de frågorna jag hade. Vill du säga något avslutande? Nej, jag tror vi har sagt det mesta. Jag tycker det är en fantastisk, jag tror jag sa det sist också, att få vara affiliate på det här stället just nu vid den här tidpunkten är fantastiskt. Världen är bara 20% digital och den kommer att gå upp till 70-80% inom bara 5-10 år. Och få vara i den positionen vi är nu tycker jag är en riktig sweet spot. Så att det känns jättekul, tycker jag. Okej, mycket bra. Oskar, tack för att du tog dig tid att vara med här på Erik Penser Bank. Tack så mycket.